Ett härligt vårtecken är när fåren betar utanför exercisfältet och det sparkas fotboll. Här är det bollklubbarna som har derby i Landskrona. Fram tog emot Landora i en tät, jämn och spännande match. Det bjöds på närkamper och mycket mål. Till en början var det Danilo Radojevic som gav Landora ledningen i den 18:e minuten, varpå André Fransson kvitterade för Fram. Oskar Nilsson gav sedan återigen Landora ledningen, men i början på andra halvlek kvitterade Isak Nordberg. Landora hade sedan gott om chanser för att avgöra tidigare än i 19:e minutet som det blev, men det satt hårt inne och från sidan såg en profil här, Stenberg, att grabbarna kämpade men förgäves. Han håller för övrigt till i B-laget den här säsongen eftersom de har två lag i Fram, inte illa minsann. Matchens behållning var kanske Kod Dembasi som kan springa dubbelt så snabbt än sina motståndarbackar många gånger och gjorde det. Det var också så han löpte sig fri i den 90:e matchminuten och avgjorde för sitt Landora. Här fick Fram för övrigt ett avgörande bortdömt för vad? Ja, vem vet. Vi tog hur som helst ett snack med Kod Dembasi efteråt. Han hade gott om lägen att göra fler mål än de han gjorde, men hjälte blev han likväl. 3-2 till Andorra, här och har vi segerhjälten i 90:e matchminuten också. Det var fan vad du sprang den här matchen här. Ja, det är faktiskt sant. Så vi spelade dåligt, det blåsade mycket, men ändå vi fick 3 poäng. Det var det som är viktigt. Ja. Ja, du har spelat ditt första division 6-derby i Landskrona med Landora mot Fram. Hur var den upplevelsen? Ja, ganska bra. Det var inte en tuff match, men ja, vi fick 3 poäng. Det var det som var viktigt faktiskt. Okay. Det var första matchen, så det är helt okej. Okay. Ja. Du sprang i vissa dueller, var du liksom dubbelt så snabbare än de där stabbiga högerbackarna och sådär. Hur var det liksom, att gå ner från typ division 2 nivå där du varit till division 6? Ja, alltså, ibland är det jobbet som tvingade att göra det, men som sagt, jag kan fortfarande spela högre, men just nu det går inte på grund av jobbet, men vi hoppas det löser sig kanske, så kan jag nästa år kanske. Men är det fortfarande lika kul? Ja, det är kul faktiskt att spela fotboll, det är jättekul. Division 6, det är helt okej. Nivån är inte som division 2, men ja, det kommer att gå. Det är väl enkelt också, tänker jag, att spela i Landora. Det är bara att skicka långa bollar på dig hela tiden. Ja, jag vet, för det. De underlättar det på sig själv, så jag kan, de vet att jag kommer att vinna delar och göra mål därför. Så. Men bara ett mål idag. Du såg lite sådär någon chalant ut på frilägen. Jag fastar också idag. Ja, du fastar idag? Jag fastar också. Okej, när käkar du nästa gång? Ja, det är klockan 8 idag. Mm. Vad blir det för nästa vecka kommer det ta slut, fastningen. Men hur mycket käkar du klockan 8 på kvällen då? Inte mycket, det går inte att äta mycket för att det är för sent. Okej, okay. Vad blir det kväll då? Tacos kanske. Okej, okay. Vad jobbar du med annars? Jag jobbar inom LSS. Okej. Okay. LSS på. Så jag är arbetsledare och en kille, så... Häftigt jobb. Ja, det är det faktiskt. Jättefint. Du, förresten, tacos. Vad har du? Vad är drömtacosen? Hur ser den så ut? Ja, den ska vara kanske lite kött och kyckling tacos. Kött och kyckling? Ja. Är du sån som har gräddfil och guacamole och tacosås? Ja, sallad, tomat, gurka? Ja, precis. Fan, du är mer svensk än vad jag är. Ja. Hur långt kan det bära för Landora 2023? Ja, jag tror vi kommer att vinna serien denna säsongen, men vi ska ta en match i taget, för vi har unga lag. Så, en match i taget, det är sex, sluta nu. Jo, men vi kommer att ta första serien liksom, innan vi blir halvväg, så vi kommer att vinna alla våra matcher. Jag tycker det. Lycka till framöver. Tack så jättemycket.